And we're gonna go by the fourth match here in CSGO Olympics, and we're gonna play this box map here. The score is currently 2-1 in favor of Lecoris and Twist. Of course. Let's go. Okay, first to five. Live. Live. No, blue. Slå dem. Vänta, man har ju inte många skott som helst, så glockarna har ju advantage. Vilken är röd? Blocka! No. Nej! Nice, get noob down. I have to be focused. Yes, kan ni slita stäba? You should remove like so you can't block as well. The block is gonna be good. Block. But nothing else. On the noob field. Okay. Okay. You can have block, but nothing else. Only block them. Purple. What are you doing? Only block. Or blue. I mean. No. Why didn't I block him? Yeah. Don't need troll. No knifing. No knifing or shooting. Yeah. No knifing or shooting. Okay. Only block. Känner ni groovet eller? Oh nej. Ah, noob down. Fuck you, that was super duper noob, but CMO had no chance at all. Ja, ta dem. Block them. Easy. Easy blocked. Jag bara satt och sov. Ja, jag tänkte bara... Jag ställde mig bara brun och bara hoppade. Tänkte jag. Ja, nice. Det var läckligt spelet, va? I don't know. Ja, vi kan ju börja hoppa på till nästa game redan nu, eller? Yeah. Vad fan? jag hoppar ju till Per, där är ju pink! Ja, oh, he's colorblind, no. där är ju pink! Va? Nu är det pink! Nej. Okej, let's block Fredrik, shall we? Yeah, help me. No, oh, yes, one noob dude. Down, yes, two to left. Two oh left. My God. Two noobs left. Top blue, blue, faster! Fuck! Okay, yes, we won! Yeah, we won. Let's go! Före till därför du vann. Du skulle hoppa. That's on the skill. We jumped, so we survived. Fuck. Easy. Important round. Ja, men okej, okay, vad fan? Det här är blå, eller? Ja, det är för det. Ja, det är för det. Ja, men de pink. Här två är ju samma färg också. Pink. No. I was... Guys. Ja, men jag fattar inte det här. Guys, what the fuck is happening? Jag är färgblind, tror jag. Colorblind. Jag tror jag är färgblind alltså. Yeah, I was a pink, but... Det finns två pink för mig. Ja, det finns två... I'm ducking. Rosa för mig också. Den här är rosa. Ja, men den här gången så ser man ju. Men det är olika färger. Oh my god. Oh, nice. No problem. Så, va? Jag fattar fortfarande inte vilken... Det kommer bli orange, 100%. Eller... I love Fredrik has played his map, he knows like the next color and he's following him. he remembers the pattern. Look at Fredrik, he actually knows it! Oh my god. He actually knows it! Psychic. I'm psychic. Hello! He actually knows it. Ser du likt rosa och lila här också? Ja, men nu finns det ingen... Nej! Yes! No, dude. Ja, det är bra.
Ja, det... Den är, alltså den är snabb i slutet alltså. Ja, jävlar. Jag vet fortfarande inte vilken som är vilken. Alltså de här är ju samma färg. Ja, det här är samma. De här är samma. Det är purple båda. Jag tänkte jag. Nu snackar jag med... snackar med Jonas bara för... carry, the carry is down, the carry is down. There are two noobs left. Röd. No dude, no dude. Oh shit, they... What? They got all work left. Noob down. Noob is down. Flås, du står på den. Ja, jag tänkte det var det. Jag var nära på att gå över till lila. Tänk bara, kolla bara vilken du står på så står det. Men jag vet inte om det är röd eller inte. Oj, nu är du stor. Det är röd. Grön och brun är där borta, det är vad jag tänker så. Sen kollar du på dem där. Jag är pro på det här så länge jag inte fattar vad pink. Pink, rakt fram. Ja, jag visste inte vad jag lät. Jag trodde jag stod på pink. Jag trodde också jag stod på pink. Och jag trodde det var röd. Reagerar inte. Oh my god, alltså. Hatar det. Kolla vilken det står kan på. Kan de inte pink. Fucking ta riktiga färg? Vad är det här för färg? Det här är pink, man. Vad står jag på nu? På nu? Vad det är pink. Röd. Röd. Vad är det röd? Du? Ja, du ska hit. Oh no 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 no. Oh yeah. Nice lag. Nico, alltså. That was on the block for me. Nice lag. Alltså, när man createar en server så kommer man ju fan ha färger också. No dude. No. Jävlar alltså. Okej. Dude, this guy no, is cheating. Yes, yes, Fredrik. Nice. No. Oh! Okay. What do you want, Fred? Fredrik? Hoppa bara, Fredde. Ja, det var hopp. Jag går in nu. Ooh. Nice, nice. Nice clutch, nice clutch. Style points for the coach. You wanna stand on my head. Duckar. Nej! I'm on Jonas' side. Purple and no. The pink or red are so similar. Tack, still going. Yeah. No. Jävlar vad snabbt det gick där. Det här ser jag, nu ser jag. Nej, helt stopp, tror jag. Ja, men det här är ju... Ja, fast det är med... Oj, det är live. No, fuck you! Oh, what the fuck, Toxic? Ja, vad fan försöker ni med? Simon sitter och skjuter mig i huvudet alltså. Nej. What? Everyone made it. Damn. Yay! Oh. Nice try, guys. Nej! Oh my god, nej! Nico ägd! Nico! Var det Nico blocka Björn alltså? Ja, jag skulle blocka Jonas. Ja, och jag klarar mig. Traitor! Nu är det två lila. Eller rosa. Nu är det två rosa. What? Va? Två lila. Två lila. Två lila var den där faktiskt. Var jag på lila? Ja, det var på lila. Totally super duper noob. Okej, okay, Nico, it's all on you. If you lose this, we lose. Nej! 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 Yeah, we won the all. Ja, man, är det game-appen och camp-appen? Fuck.